ett av mina drömprojekt som förverkligas just nu är sharing life stories som vi gör här och nu. Och jag vill att det ska finnas en plats, till exempel här där vi står nu på Järntorget. Jag vill att det ska finnas en plats där folk kan komma in som vi gör. Man kan komma in och så uttrycka sig, berätta sina drömmar, whatever. Om jag känner för att sjunga eller dansa så ska jag kunna göra det. Men att det finns ett utrymme där utan avbrott, så att säga. Liksom, man kan dela med sig utan avbrott. Och det gör vi ju nu. Vi skapar det här tillsammans. Så det är ett av mina drömprojekt förverkligas här och nu. Tack vare oss som är här och tack vare på något sätt du som lyssnar på det här också. För om ingen skulle vara intresserad, ingen skulle titta på det här, om ingen skulle lyssna på det här så verkar det inte vara någon jättepoäng med detta. Eller i och för sig, det kanske det är i alla fall. Det kanske inte spelar någon roll om någon lyssnar på det här. Det gör nog inte det på något sätt. för vi är ju här och så. Och det är ju det som spelar roll. Ja. Vad mer? Alltså en dröm som jag har haft länge, det är att vara lycklig. Jag är lycklig. Jag är glad och nöjd och lycklig. Jag tror att det kanske bara gäller att jag ska fatta det eller så där. För att ibland fattar jag det. Det händer att jag fattar det. Men jag tror att jag har haft någon konstig föreställning om att jag inte har varit lycklig på något sätt. Att det är någon, jag har haft någon uppfattning om att det är någonting som inte har varit bra och så där. Men ju mer jag känner efter och tänker på vad jag är nöjd och glad över och allt sånt där, så är det bra. Det är mycket som är väldigt bra. Och nu har tiden gått väldigt, väldigt fort här. Men vi finns. Hej. Min dröm är också att vara lycklig. Och jag ser lycka lite grann som att jag är inte alltför kontrollerad av pengar. Det är varken, det är inte det som kommer avgöra vad jag kommer göra. Jag kommer ha hyfsat låga inkomster men också utgifter. Jag kommer ha familj också. Och jag kommer syssla med någonting som alltid känns meningsfullt för mig. Jag kommer träffa väldigt många intressanta människor. Jag kommer arbeta som fotograf och ta porträtt av människor som jag finner på vägen när jag reser, eller som jag letar upp när jag reser runt i Sverige, har jag tänkt. Just nu så ser jag kanske inte så långt, det är inte ofta jag tänker så långt framåt, utan jag tänker att efter sommaren så går jag på en fotografskola där jag får lära mig allting jag behöver. Jag är så otroligt motiverad att komma in och jag ser så otroligt mycket fram emot att bara vara nästan mer och att få lära mig det jag behöver kunna än att faktiskt bli yrkesverksam egentligen. Jag vill träffa andra människor som gör samma sak som mig. Jag vill inte ha konkurrenter i min klass. Jag vill ha människor som jag kan, som det har varit innan, utan jag vill ha människor som jag faktiskt kan lära mig av och kan samarbeta med. Något av de absolut roligaste konstnärliga grejerna jag gjort har varit tillsammans med vänner, där man inspirerat varandra och jobbat ihop.
Och det är så jag hade velat jobba då när jag kommer in på den här skolan också. Utan jag tänker att det kan vara en mötesplats för människor som vill ungefär samma sak som jag. Jag vill starta eget. Det är en skrämmande tanke som har kommit på först på sistone. Jag har nog aldrig riktigt trivts på en arbetsplats faktiskt. I alla fall inte ett arbete där man har jobbat varje dag. Från 9 till 5 eller vad det kan vara. Så därför hade jag också velat starta eget. För att det känns som att då är man mindre begränsad. Och jag kan göra precis det jag vill. Och jag kommer ha det... Jag kommer drivas av vad jag har lust till. Istället för vad som... Istället för något annat. Vad jag borde göra praktiskt. För att jag har haft väldigt tur. Och jag har märkt att... När jag har verkligen velat någonting så har jag alltid fått som jag vill. Varenda gång har det slutat med att jag fått som jag vill. Och jag märker när jag verkligen säger, uttalar mig önskan att få någonting. Att, till exempel när jag uttalar att jag ska bli fotograf så märker jag att folk kommer till mig och hjälper mig hela tiden. Så det är min strategi.